Hej och välkomna till Inet, det är jag som är Johan och idag ska vi kika på RTX 2060 Gaming OC ifrån Gigabyte. Jag tänker inte stå och pladdra, vi tar och öppnar och kikar vad man får i kartongen. Ja, här är det inga krusiduller. Vi har yttre förpackning, inre förpackning och en liten skön säng som grafikkortet ligger i. Vi har en quick start guide och så har vi drivrutinerna på en CD-skiva. Men det är ju själva grafikkortet som vi är intresserade av så vi tar och packar upp det. Kika på det och sen sätter det på testbänken. Ja, precis som sina stora syskon så är även 2060 en 3-flex-variant. Det som de var nytt då med RTX-serien är att de har vänt på mittenfläkten. Så de här två fläktarna går åt samma håll men den går åt motsatt vilket skapar ett annat sorts luftflöde. Kikat på ett par tester på det och det visar sig effektivt. Så trots att det är en relativt kompakt kylare så är den väldigt effektiv. Inne så ser vi även att vi har ett rejält kylblock över själva GPUn. Så har vi även flänsar både här ute på sidorna och som löper hela vägen bort hit. Så med andra ord verkar det vara väldigt gott om kylkapacitet på det här kortet. Kikar vi på höljet här ser vi att det följer samma design som de andra RTX-korten. Alltså vi har en mattgrå, lite blästrad ytskikt på det som då får kontrast genom att ha en ljusare, lite mer silveraktig grå som accent på vissa detaljer. Vänder vi upp den och kikar i profil så ser vi att vi här i den silvriga delen centrerad mitt på kortet har Gigabyte-loggan. Den är belyst med RGB som har Fusion 2 som du kan synka. Här ute har vi också GeForce RTX som bara är en relief med ett annat ytskikt som blänker lite mer. Så väldigt subtilt och snyggt inkorporerat. När vi ändå är här och kikar på profilen kan vi även påpeka att det är ett väldigt tunt och fint kort. 2 stycken expansionsplatser i bredd och är med andra ord ett väldigt bra val om du har ett kompakt bygge. Så länge du får plats på längden så kommer du nog få plats om det är en 2-slottare. Kikar vi på strömförsörjningen så är den ensam 8-pinnare. Men trots det så är det en OC-modell så de verkar ha kunnat maximera överklockningen på en enda 8-pinnare. Men det kanske inte finns ytterligare rum för extra överklockning. Däremot så är det ju inte så mycket extra lullull på den här utan det är ju bara en RGB här i mitten. Så resurserna går ju till att få ut så mycket prestanda som möjligt ur kortet istället. Och kikar vi på backplaten så är den enkel men väldigt stilig historia. Det är blästrad aluminium ser det ut som eller något liknande. Väldigt snygg matt svart som har några små konturer i sig. Men väldigt subtil och fin och kommer nog passa bra i de flesta byggena. Hoppar vi bak och kikar på portarna så ser vi att vi har en silvrig backplate och vi har, ska vi se första luckan, en DP här, en DP där, en HDMI där och vad kan den sista vara? Det är en DP till. Så vi har 3 stycken DP och en HDMI på det här kortet. Med andra ord ingen DVI för dig som har en gammal skärm. Dags att byta upp det. Ja, det var ju inga krusiduller där. Kompakt och enkel design som är väldigt stilfull, i alla fall i mitt tycke. Så nu är det ju bara kvar att köra igång den och kika på hur loggan ser ut när man har tänt upp RGB:n. Ja, så här ser kortet ut när det är igång. Och i och med att den fläkten snurrar åt inverterat håll gentemot de andra så blir det att de här två skjuter ut luft här när de möts precis vid den här lilla luckan. Samma på de här två, att de två möts och skjuter ut luft här nere. Sedan så är det inget konstigt, vi har jämn och fin RGB i Gigabyte-loggan som går att ställa in helt valfritt. Ja, och mer än så var det inte. Snabb unboxing och snabbtitt av Gigabyte Gaming OC RTX 2060. Ett väldigt kompakt kort men har trots det 3 fläktar som är effektiva sådana. Perfekt för dig som alltid vill bygga ett subtilt bygge eller som har ett kompakt bygge. Men det var allt för den här videon. Du hittar länk till kortet nedan i beskrivningen. Annars så får jag säga hej då för den här gången. Jag är Johan på Inet och vi ses i nästa video. Ha det tills dess.